Sen rör vi oss till Malmö, för den 31-åriga Malmöbon Lena Nilsson sökte hösten 2017 vård på akuten i Malmö för kraftig värk och andningssvårigheter. Men där blev hon avfärdad av läkaren där som viftade bort hennes oro som stress. Man tog inga som helst prover och Lena skickades hem. Senare visade sig dock att smärtan kom från flera proppar i lungan som också så småningom ledde till en lunginfarkt. Men detta upptäcktes inte förrän Lena sökt vård på ett annat sjukhus i en helt annan stad. Det ska också tilläggas att proppar i lungan kan vara dödligt. Nu har Lena anmält ärendet till IVO, Inspektionen för vård och omsorg, och då återstår att se om de ska kika vidare på ärendet. Hallå, ja, som ni märker kommer det här bli en annorlunda video jämfört med det vi brukar lägga upp. Och det har faktiskt tagit år för mig att bearbeta det här och kunna prata om det här så här. Men jag tycker att det är viktigt och uppmärksamma, och den här videon är framförallt till er som har eller kanske kommer vara med om något liknande. Då jag vet att det händer titt som tätt och jag tycker det är viktigt att uppmärksamma. Och det hände en grej för mig 2017. Och som ni såg så var det ett litet videoklipp där i början från Expressen. Och det var faktiskt så att de kontaktade mig när jag gjorde en IVO-anmälan på det som hade hänt. Och i början var jag inte alls sugen på att sitta och snacka med en journalist om det som hade hänt. Men efter mycket om och men när jag hade pratat med släkt och familj och vänner så kände vi allihopa att det är ändå viktigt att uppmärksamma det som har hänt, så jag ställde upp på en intervju. Och efteråt så fick jag väldigt mycket svar från journalisten kontaktade mig och berättade att det var många som hade skrivit henne och ville ha kontakt med mig eftersom de hade varit med om samma sak kanske eller liknande. Däremot så var jag just då inte riktigt redo för att prata om det och liknande. Men nu har det gått några år och jag känner mig liksom redo att prata om det. Ni som alla som har varit med om en traumatisk händelse, det kan vara lite så här jobbigt och liksom gå igenom det igen liksom. Men så jag tänkte berätta för er. Och det här hände alltså när jag var 29 år. Jag skulle fylla 30. Så det var ju några år sedan. Alicia och Del var 2 och 4, så de var väldigt små. Men jag satt i soffan hemma med Joakim en fredag. Och plötsligt så fick jag väldigt, väldigt ont i ryggen. Och jag fattade inte riktigt vad det var. Men jag kände så att jag kan inte gå in och lägga mig. Jag och Joakim brukar ju gå och lägga oss tillsammans såklart. Men den här kvällen så sa jag till honom att jag sitter hellre uppe lite till eftersom jag hade så himla ont i ryggen. Och jag hade ingen lust att lägga mig i sängen eftersom jag tänkte att jag kanske är mer runt då. Och den här natten slutade med att jag satt och verkligen grät. Och jag är ganska smärttålig. Men det gjorde så ont så jag tänkte, kan man ringa ambulansen när man har ont i ryggen? Det låter ju lite konstigt att ringa ambulansen och säga, hej ambulansen, jag har så ont i ryggen. Men jag hade så ont i ryggen att jag visste inte riktigt hur jag skulle klara liksom, sekund för sekund av smärtan. För det gjorde verkligen riktigt ont. Men till slut så somnade jag 5-6 på morgonen sittandes i soffan. Antagligen av utmattning. Och när jag vaknade sen, jag vaknade av att barnen kom in i vardagsrummet och fattade väl inte varför mamma satt i soffan och sov. Och vi skulle gå iväg och handla på en stor ICA Maxi. Och då hade ryggvärken släppt så jag tänkte väl att jag kanske hade fått något ryggskott eller liknande. Och vi kommer till ICA Maxi och ska packa ner varorna. Men när jag ska packa ner varorna mitt i allt så känner jag bara att någonting känns fel. Jag hade inte ont någonstans men det kändes jättekonstigt i kroppen. Så jag sa till Joakim att jag klarar inte av att packa ner varorna. Jag måste ut i bilen hem för att jag mår liksom inte bra. Och då så packade han ner resten av varorna och så satte vi oss i bilen. Och så fort som Joakim körde iväg så fick jag en extrem smärta i bröstet. Alltså det var som att någon bara krampade sönder bröstet. Och jag hade, det gjorde så ont och jag hade jättesvårt att andas. Och det var liksom den värsta smärtan jag upplevt. Alltså det var som att någon bara liksom klämde åt mitt bröst allt vad han kunde.
Och jag fick liksom ingen luft. Så när jag satt i bilen så ville jag bara ställa mig upp så jag kunde liksom öppna upp mina luftvägar. För jag fick liksom ingen riktig luft. Och det kändes som att det krampade ännu mer när jag satt ner. Så jag började skrika till Joakim, stanna bilen, jag måste ut, jag har så ont. Och han kunde ju inte stoppa mitt i vägen. Såklart. Så då sa han, vi måste in till sjukhuset. För han märkte liksom att det här var inte någonting vanligt. Men jag har haft ända sedan jag var liten lite så här, jag vet inte, lite så här att jag inte vill gå till sjukhuset bara för att gå till sjukhuset liksom. Eller det är inte jättemånga som vill gå till sjukhuset, men jag hade nu lite extra så här att jag inte ville till sjukhuset. Jag vet inte om det var för att jag var lite rädd eller så, men jag stoppade liksom lite huvudet i sanden så här. Ja, i alla fall. Så jag sa nej, vi ska hem, det är ingen fara, men jag har så ont. Och så körde han då hem och sen när jag skulle gå av bilen då, gå ut och så kunde jag knappt gå för att varje steg jag tog så krampade det så hårt i bröstet och jag hade så svårt att andas och Joakim skrek på mig, nej men vi måste till sjukhuset och jag bara nej det kommer bli bra, jag måste bara andas och komma in hem då. Och sen så när vi kom hem direkt då gick jag in i ett eget rum direkt och sa att ingen fick komma in där för jag tänkte att om jag bara liksom är själv och andas. Jag vet att det här låter jättekonstigt men jag vet inte, jag drabbades väl lite av en chock typ. Så jag var där inne och andades på sängkanten och Joakim kom in igen och sa att du måste till sjukhuset, det är någonting konstigt som har hänt. Och jag bara nej, bara liksom lämna mig i fred så kommer det här gå bort liksom. Och han har ju berättat för mig i efterhand att han kände ju sig maktlös för han kunde inte riktigt få iväg mig så han ringde ju sin mamma, min svärmor då, som är läkare och typ sa till henne att kan du hjälpa mig, vi måste få iväg Lena till sjukhus, hon vägrar. Och min svärmor är ju väldigt så här lugn och har aldrig skrikit på mig eller liknande. Men när jag fick telefonen och hon var i luren så alltså hon hade hög röst liksom och skrek typ att om inte du vill till sjukhuset så gör det i alla fall för barnens skull för att barnen förtjänar mamma i livet liksom och du måste till sjukhuset nu, det här är allvarligt Lena. Och då blev det väl lite så att jag kände så att hon brukar liksom aldrig oroa sig i onödan och sånt och jag hade aldrig hört henne snacka på det sättet så jag kände bara att ja, jag får väl åka dit och för barnens skull liksom. Så då åkte hela familjen faktiskt till akuten och Joakim och barnen var kvar i bilen och jag gick in på akuten och berättade liksom vad som hade hänt, att jag hade fruktansvärd ryggvärk igår på kvällen, jag kunde inte sova och idag så drabbades jag av extrema bröstsmärtor och jag kan knappt andas. Men just när jag var på akuten då hade jag ju inte den här ryggvärken och de här bröstsmärtorna just då, för det hade slutat i bilen, men jag berättade allt som hade hänt och då sa de att alltså akuten är till för akuta grejer, det här känns inte så akut så du kan gå till kvälls- och helgmottagning heter det i Malmö då som vi bodde i. Det är som en vårdcentral som är öppen på helgen och på kvällarna och det här var ju lördag då. Så då gick jag dit och då berättade jag samma sak för dem och då sa de att jag skulle få träffa en läkare och då var det lite jobbigt för det var liksom andra stället så jag hade liksom blivit bortskickad direkt från akuten och sen nu ska jag gå på andra stället och jag och många andra vi vill inte känna oss så mycket i vägen liksom, man vill inte söka vård för ingenting liksom och jag har i princip väldigt få gånger som jag hade varit på ett sjukhus eller vårdcentral, jag kan typ räkna på en hand, jag var typ aldrig på men jag sökte typ aldrig hjälp liksom. Men då gick jag ändå dit då, och så väntade jag på läkaren och så kom läkaren in och då sa han, då lyssnade han på, jag var där inne kanske några sekunder bara, han lyssnade på hjärtat och sen frågade han mig om jag var stressad. Och då sa jag att nej, jag är inte stressad, jag är här för att jag har haft ryggvärk och bröstsmärta och svårt att andas och det har ingenting med stress att göra, sa jag. Och då sa han att många som har småbarn kan bli stressade och känna värk i bröstet och så här. Och då kände jag väl lite så här att jag har ju också varit stressad, många har varit stressade och fått lite så här värk i bröstet av det.
Men det var liksom ingenting alltså, som liknade något sånt. Och jag hade förstått hans fråga också om jag hade haft en massa grejer i min journal. Kanske om jag hade någon psykisk ohälsa eller om jag hade stresssjukdomar och liknande. Men det fanns liksom ingenting i min journal, varken fysisk eller psykisk sjukdom, eftersom jag var så pass sällan alltså hos doktorn. Så han var ju väldigt så här, nej men det här är, jag träffar så många kvinnor och tjejer som blir stressade av att ha småbarn och det här är nog bara något stressrelaterat. Och då drabbades jag lite av så här, alltså jag visste ju att inte det här hade med stress att göra, utan man kan ju känna skillnad. Alltså jag vet att man hör ibland så här folk säga så att för en ångestattack är som man kan känna att det känns som en hjärtinfarkt. De människorna har nu inte haft en hjärtinfarkt och en ångestattack, för att det är liksom så här, nej, det är liksom olika saker. Det är klart att du kan ha ont i bröstet av en ångest eller en stressrelaterad sak, men har du haft både och så vet du liksom att det går inte ens att jämföra med varandra. Och de som säger så, det är ganska farligt att säga så också tycker jag. De har inte haft både och. Men i alla fall, då sa jag till honom, nej det här är inte stressrelaterat och jag är inte stressad av att ha småbarn. Eller det är väl typ alla som är småbarnsföräldrar, men inte på det här sättet liksom. Jag kände mig extremt liten och extremt så här, ja men ni kan ju tänka själv att jag kände ju att något var fel. Och så går man till den stället som ska hjälpa en och där typ säger de någonting och hjälper liksom inte en. Och jag var inne där alltså max 1 minut, alltså han tog inga prover, han lyssnade på hjärtat och frågade om jag var stressad för jag hade småbarn typ. Så när jag kom ut därifrån så ringde jag min svärmor och berättade allting som han hade sagt och sa att det var ju typ inget han hade sagt, och hon var ju helt, alltså hon var ju förbannad, hon bara, nej men du måste söka vård på ett annat sjukhus liksom. Alltså hon fattar ju inte, för att ryggvärk, alltså om ni är läkare och lyssnar på det här så ni vet ju ryggvärk, bröstvärk och svårt att andas, det är ju typiska symptom på alltså farliga grejer liksom. Speciellt den här ryggvärken och andningssvårigheterna och det här. Men i alla fall så då gick jag hem och då sa att jag måste söka vård någon annanstans. Men alltså man vill ju inte vara i vägen. Jag kände så här, jag har varit på 2 ställen nu. De har skickat ut mig med huvudet före typ. Och jag gillar ju inte att gå till doktorn som det är liksom. Så jag kände bara att nej, jag kommer inte gå till 3:e stället nu. Nu har jag ju verkligen försökt liksom att få hjälp, men jag får ingen hjälp. Och det är ju därför jag gör den här videon. Alltså det är ju för att jag vet att det är många som tittar här som har varit med om exakt samma grej. Och det är ju framförallt om man är ung. Det är ju så här liksom att läkaren har en typ patient liksom så här 90 år, rökare, överviktig och så, och när man inte stämmer in på den här typpatienten då kan man ju inte ha något farligt. Alltså man kan ju inte ha någon farlig sjukdom när man är ung, man kan inte ha någon farlig sjukdom när man inte är rökare och liknande. Men det är ju så att det händer ju visst liksom, du kan alltså inte alls vara typpatienten eller exempelpatienten och drabbas av saker. Och det är väldigt viktigt att lyssna på patienten, och jag kände mig fruktansvärt ensam när jag inte fick någon hjälp. Alltså man känner ju sig extremt liten då. Det är ju som att vi har ju olika instanser vi går till i samhället. Om något kriminellt händer, till exempel om du blir rånad liknande och kommer till polisen och inte får hjälp, då känner man sig också liten såklart. Och är du sjuk, du känner i din kropp att du är sjuk och du går till en läkare och inte får hjälp, det är klart du känner dig jätteliten och du har ingen annanstans att liksom få hjälp med det. Men det som hände i alla fall, det var att dagen efter skulle Joakim iväg på jobb i Göteborg. Och jag hade ju ingen lust att vara liksom själv i Malmö med barnen, eftersom det är inte kul för dem om deras mamma, om det här händer igen liksom. Så då åkte jag med Joakim, och barnen gick ju på förskolan så det var ju liksom lugnt. Så jag åkte med han till Göteborg med barnen och bodde hos mamma. Och min mamma är också så här som min svärmor, att alltså hon blir liksom aldrig oroad för lite grejer, utan hon är också så här, är hon oroad så vet man liksom att det är någonting. Och hon såg ju direkt när jag hade problem med, alltså jag fick typ som attacker kan man säga, att jag hade jätteproblem med andningen.
fick extrem värk i bröstet och jag vet att jag fick liksom nästan dödsångest när jag inte kunde andas. Ibland det varade liksom ett tag liksom, och så fick jag ingen luft och liksom fick så här gaspa för luft. Och då kände jag ibland så oj, nu vet jag inte, nu kanske jag kommer att dö typ, för att alltså, ni kan ju tänka när man inte kan andas, det är läskigare vad man kan tänka sig faktiskt. Och speciellt också från den här bröstsmärtan. Och min svärmor var ju på mig hela tiden, nej men du måste söka hjälp här i Göteborg. Och när mamma såg den här första typen av liksom attack eller vad det heter, eller vad jag ska kalla det, då tittade hon ju på mig, alltså jag har aldrig sett henne titta på mig så, utan hon bara, men det här är allvarligt Lena, det här måste du ju söka hjälp för, det här är ju liksom, det här är ingenting du kan, alltså det är ju någonting, det är ju något farligt liksom. Och det hade alltså mamma hade aldrig sagt så innan, hon är ju liksom så här, alltså det är skönt med sådana människor tycker jag, som inte oroar sig i onödan liksom. Jag känner så här, oroar sig mamma och min svärmor och Joakim, då måste det ju vara någonting liksom. Och jag kände ju typ inombords också att det är ju något fel. Alltså jag gick runt med en ständig värk i mitt bröst liksom. Och, ja, men jag har alltid typ stoppat huvudet i sanden. Jag tror många liksom kan känna igen sig lite på det. Alltså typ om det händer någonting så tycker man typ att det är lite läskigt. Så man låtsas nästan som att det inte har hänt liksom. Så då så kände jag så till slut att nej men vi får söka hjälp i Göteborg. Så då lämnade vi barnen hemma hos mamma och så åkte jag och Joakim iväg till Sahlgrenska då. Och så fort jag kom in på den akuten så blev jag inskriven och då kände jag bara, vad skönt alltså. För de fattade ju att det var någonting. Och då blev jag inskriven där och träffade en läkare som direkt i princip trodde att det var gallsten. Och hon trodde också att min gallsten var inflammerad eftersom jag hade ett sånt här inflammationsprov CRP på 70 och det brukar stämma överens med inflammation då. Så då blev jag faktiskt inlagd på Sahlgrenska eftersom de kände att inflammerade galla, då måste du typ operera bort den liknande. Så då blev jag inlagd på Sahlgrenska och Joakim åkte hem till barnen. Alltså han åkte inte hem till Malmö då, men han åkte hem till min mamma då. Och då var jag inlagd där och det hände ingenting på natten typ. Och sen på morgonen så kom en läkare och sa att jag skulle göra ett ultraljud på min galla. Och så kom jag till den här ultraljudstjejen. Hon såg ingenting på gallan. Däremot så gick hon upp lite då med den här ultraljudsgrejen och såg att jag hade vatten i lungorna. Och hon sa ju så här, nej men du har inga problem med gallan utan det är någonting med lungan eftersom du har vatten i lungorna. Och då så sa läkaren att jag borde göra en sån här lungröntgen. Och då gjorde vi en lungröntgen och såg att det var någonting på lungan. Men man kunde inte riktigt se dem. Men det fanns någonting där. Så det läkaren kom fram till då, det var att jag hade fått lunginflammation. Och jag kände inte alls igen mig på lunginflammation när hon sa det. Dels för att jag hade ingen hosta och min feber låg på alltså, typ vid 38. Min CRP var på 70 och lunginflammation brukar man ju över 100. Det var liksom ingenting som jag kände att jag kunde liksom så här. Alltså jag har aldrig hört om en lunginflammation där du hade liksom kramp i bröstet bara och hade svårt att andas och ont i ryggen. Alltså jag hade liksom vissa symptom som jag inte kände riktigt stämde överens. Och min svärmor då, hon höll med mig lite där att hon tyckte inte alls det lät som en lunginflammation utan hon undrade om de hade kollat efter lungproppar i lungan då. Eftersom hon tyckte det stämde mer in på det. Och då tog faktiskt Joakim ut läkarna ur mitt rum för han visste att jag tyckte det var jobbigt. Och så sa han då till läkarna, har ni kollat efter lungemboli, lungproppar i lungan? Och då sa de att det hade de inte gjort. Och alltså de kände väl lite så att det var lite överdrivet i princip att varför skulle en ung tjej få lungproppar? Men då sa de till mig att eftersom min svärmor som var läkare hade sagt att vi borde kolla efter det så kunde inte de bara släppa hem mig. Och de kollade det i princip bara för att min svärmor hade sagt att de borde kolla det. Men man kände verkligen så att de ville egentligen inte kolla det. Och de kände liksom så att jag inte riktigt passade in i, alltså på grejen då. För att de flesta brukar vara rökare, 90 år och så här. Och jag hade ju liksom ingen av de här grejerna som typpatienten hade. Men då kände de sig liksom så här tvingade av att min svärmor sa att ni måste kolla det här. Och då sa läkaren så att du får vara inlagd här en natt till. Och
Då sa läkaren så här vid 4 när hon skulle sluta att jag skulle göra ett D-dimmer. Det är typ ett prov man kan kolla om man har, ja, om det finns liksom tendenser för proppar eller vad man ska säga. Och då skulle hon gå hem då och hon sa att provet är tillbaka om 1 timme. Och efter 1 timme så frågade jag så här, provet kommer tillbaka. Men det var liksom ingen som visste någonting om vad provet var eller om det var tillbaka. Och sen när Joakim skulle hem vid 7 så låg jag bara där och oroade mig typ och undrade vad som hade hänt med provet. Och till slut mitt i natten, för vi var ju flera patienter liksom i rummet och det var en sjuksköterska som skulle kolla en annan patient. Och när hon kom in då och hade hjälpt klart den patienten så hejdade jag henne lite och sa, men ursäkta, har ni fått mitt prov liksom? Klockan är ju satt 2 på natten nu och det skulle bara ta 1 timme. Och då sa hon, ja vi har fått ditt prov och jourläkaren, alltså jourläkaren är den som är där på natten, har kollat på provet och allt är lugnt liksom, allt är bra, du har ingenting så det är liksom helt lugnt. Men jag kände, alltså jag kände inte mig så här, alltså som jag kunde riktigt lita på det hon sa typ, för att det var väldigt konstigt allting alltså. Snurrigt och så här. Ja. Jag väntade att Joakim skulle komma vid 7-8. Och då kom han och då satt vi och väntade på läkaren som skulle börja runt 9. Och då vid 9 så kom han inspringandes till mitt rum. Och sa liksom, jag fattar inte varför du inte har fått hjälp och jag har snackat med alla som jobbar här och alltså ditt prov var 10 gånger så förhöjt, så det var liksom extremt mycket förhöjt. Och hon förstod inte varför inte jourläkaren kunde läsa av det här provet ordentligt då, eftersom det var liksom inte lite förhöjt utan det var 10 gånger förhöjt. Och då så sa hon liksom, vi måste göra en kontraströntgen på dig, på lungan då. Det är liksom som en röntgen som man ser mycket mer på. Och du måste ha blodförtunnande nu direkt. Så jag fick en spruta då som hjälper liksom för att lösa upp de här propparna. Som hon inte visste om jag hade, fast hon trodde ju verkligen att jag hade det med tanke på provet. Så jag fick den här sprutan och sen så gick jag på en sån här kontraströntgen. Och sen när det svaret kom tillbaka då sa hon liksom att det var flera proppar i både lungorna, både höger och vänster, och att det också hade kommit en lunginfarkt. Och lunginfarkten är ju liksom en konsekvens av lungembolier. Det är 10% ungefär som får en lunginfarkt och det är ju liksom, alltså det är liksom precis som en hjärtinfarkt fast i lungan. Så jag blir så lite chockad. Jag bara, har jag flera lungembolier och har jag fått lunginfarkt? Och jag fattar ingenting. Och hon bara, jag har pratat med all personal som jobbade i natt och igår kväll och liksom sagt till dem att det här får aldrig hända igen. Och det är just för att liksom en lungemboli, en lunginfarkt kan du dö på. Det går ganska så snabbt när det händer. Och du vill ju ha behandling så fort som bara möjligt. Men jag låg ju där alltså, oövervakad från 4 till 9 på morgonen. Och jag kunde ju lika gärna liksom, det kunde lika gärna ha hänt någonting allvarligt på alla de timmarna som jag inte fick behandling. Så ja, det är ju verkligen tack vare min svärmor som jag kunde ju lika gärna varit död idag. Och det finns så många fantastiska läkare där ute. Däremot är jag väldigt glad att en av dem är min svärmor. Men det är ju inte alla som har någon i sin familj som är läkare. Och man kan känna sig ganska ensam. För att läkare är ju ett väldigt så här, nej men det är ju ett fint jobb och man lyssnar ju på läkare och så. Och det är en auktoritet och när man känner själv att det är någonting som är fel och de säger nej, allt är lugnt. Det är svårt att gå emot då. Och det är väl framförallt därför jag gör den här videon, just att jag vet att det händer liksom och det är jättemånga bra läkare, men sen finns det ju de som bara tittar på typ, alltså exemplet på en patient liksom, nej men då brukar de vara gamla. Jag vet inte hur många gånger jag fick höra, nej men det är du alldeles för ung för. Men det händer ju grejer till unga människor också såklart, det är ju inte bara äldre som blir sjuka. Och det var ju framförallt därför jag ställde upp på intervjun i Expressen, för jag anmälde ju det här till IVO och ja, alltså det var ju liksom så här ett skämt för att jag fick typ så här, jag tror det var 120 kronor eller någonting, och jag fick något brev från Sahlgrenska och något från Malmö, men det var liksom, alltså det var ju liksom, ja, vad ska man säga, jag hade 2 små barn. Och det gick fel, inte bara på ett sätt och inte på ett ställe utan på så många instanser. Alltså,
Har du ryggvärk så du inte kan sova? Har du bröstvärk? Har du andningssvårigheter? Har du ingen som helst dokumenterad historik med stress eller psykisk sjukdom, så är det liksom jättekonstigt att bli hemskickad. Jättekonstigt att man inte kollar upp mer. Och det har tagit mig liksom, alltså flera år att ens kunna bearbeta det här och ens kunna prata om det. För att jag blir typ stressad när jag snackar om det. För att det är ganska jobbigt, liksom, man känner sig ganska liten. Och i alla fall, sen fick jag ju gå på behandling. Så här blodförtunnande. Och efter lungemblierna och lunginfarkten så var det som... Alltså jag har ju alltid varit frisk. Jag har ju typ liksom, jag har haft en lunginflammation när jag var 10. Brutit armen. Alltså vet de vanliga grejerna. Men jag har ju liksom aldrig varit en sjuk människa. Jag har alltid varit väldigt så här... Alltså välsignad med att jag har alltid fått ha en bra hälsa. Men efter lungemblien och lunginfarkterna så var det som att mitt immunsystem liksom ballade ur helt totalt. Och det kan ju bli så efter en allvarlig sjukdom. Och jag kommer ihåg att åren efter det så var jag blev typ som 2 olika personer. Från att ha varit jättefrisk och aktiv till att bli liksom en sjuk människa. Vilket är jättesvårt också när du är ung. Och plötsligt liksom inte ha den energin som du hade innan. Så åren efter då så hade jag ju alltid lunginflammationer. Alltså det räckte ju med en liten förkylning liksom, så blev jag jättesjuk i lunginflammation. Och det var ju framförallt på grund av lunginfarkten, för att det är som en död ärrvävnad. Alltså lungorna funkar ju inte lika bra. Så till slut fick jag faktiskt 2 vaccin till lunginflammation som gör att jag inte får lunginflammation. Och det räddade mig väldigt mycket, för att det tar på energin också med lunginflammationer, och jag hade flera stycken varje år. Och sen hade jag ju till exempel bältros 2 gånger på 1 år. Och det brukar ju man oftast få när man är gammal. Det händer ju såklart också när man är ung. Men det är väldigt sällan också man får det 2 gånger på 1 år. Men alltså immunsystemet ballar ur totalt. Och sen fick jag reumatism. Psoriasis artrit då. Så jag var inlagd en vecka på reumatologen. Så det var liksom som att min kropp ballade ur totalt. Så jag trodde liksom att jag alltid skulle vara den här sjuka människan nu, vilket jag liksom så här, jag kunde inte riktigt så här, identifiera mig med det. Jag kommer ihåg första veckan efter jag kom hem från sjukhuset och jag sprang runt på stan och knappt kunde andas. Jag fick sätta mig typ så här var 10:e meter, och till slut slutade med att jag var på sjukhuset. Och han sa liksom att din puls är lika hög som att du maratonlöper nu när du går jättesakta. Du ska inte springa runt nu liksom, men det är svårt att identifiera sig från att ha varit väldigt frisk till att kanske bli lite sjukare liksom. Men jag kommer ihåg att det var liksom så också en tid då jag alltid tänkte så ska jag alltid vara den här sjuka människan. Men nu har jag ju varit jättefrisk. Och det går ju att komma tillbaka. Och en stor del på grund av det var ju den här hemska coronapandemin, att alltså eftersom man träffade inte så många sånt, så var det som att min kropp fick lite paus ifrån virusgrejer då, som ofta gjorde så att jag fick följdsjukdomar. Så även om corona är en fruktansvärd sjukdom så räddade det mig på många sätt. Och en anledning också att jag vill göra den här videon, det är ju också så att alla influencers, youtubers och liknande, vi har ju ett liv bakom också. Jag tror att det är lätt att tänka så att vi har bara challengear hela tiden och liknande, vilket vi har såklart, men ni ser ju typ bara 1% av vårt liv, och vårt liv är ju inte glitter och glamour hela tiden, och vi har ju också problem med hälsan, och man har våra egna livsproblem som alla som ni ser på YouTube har såklart. Och det är viktigt att tänka på det också, att vara snäll på internet och att alltid sprida kärlek, vilket jag tycker att ni är helt fantastiska på att göra på vår kanal. Men att man också tänker på att vår kanal ska bara vara glädje, och det ska det ska vara en paus för er när ni kommer hem från jobbet eller från skolan. Då ska ni ha en paus och titta på någon sån här challenge eller något kul och bara slappna av. Men jag tror också det är viktigt att lägga upp sånt här som man är med om i livet för att hjälpa andra. Jag hoppas att ni har tyckt att den här videon är bra också, även om den var lite annorlunda. Ni är verkligen bäst, och glöm inte att ta hand om varandra på julen nu.
och att ni är jättebra som ni är. Och sprid kärlek på internet, för jag ser så mycket hat överallt. Inte på vår kanal som tur är, för att ni är bäst. Men sprid kärlek och lite extra kärlek nu den här månaden. Och ni är verkligen bäst. Och glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa video. Hej då!